bara dra och touch up karma typ dir, så kommer jag slå ihjäl mig själv. Ja, ja, de gör det typ dir hela tiden, det är så sjukt jobbigt. Så vi borde ju satsa lite rogue, alltså när jag blir paralyzad och zappad samtidigt. Liksom, vad fan? Nej, jag är helt säsa, ja. Gjorde sånt jävla... Ja, ja, det blir helt förstörd, alltså. Jag poppar typ allting. Ja, vi har detta. Bara kör. Ja, ja. Vi plockar munken också. Här kommer en heal. Nej, ja. Nej, shit. Jag slänger precis healen på dig. Seriöst. Ofta. Så jävla fail. Wow, vad han slänger grejer på mig där då. Jesus Christ. Kom igen, jävla munkjävel. What the f... Alltså, vad fan... Jävla många stans har killen, alltså. Detta är ju fucking oseriöst. Jag lät mig fejla med tärna, man. Nej, shit, kom tillbaka här. Det är grabben. Vad fan ska du? Nej, men shit, vad fan är detta? CC på CC hela tiden, alltså seriöst. Alltså jävla OP. Yes. Going down, bitch. Fan vad nice, alltså jävla fucking idiot. Vi bara väntar, eller jag väntar ut rogen, gör vi inte, men vi börjar öppna lite så soft på munkfittan. Sen så drar vi typ all fucking dips på Rogan. Så då blir jag zappad dirr. Så blir blindad, full blind. Alltså shit, seriöst. Bara hålla vid liv, alltså. Heala och sånt skit. Om du kan. Stunnad. Jag incapacitated igen. Hela min... Ascendens gick rakt in i en CC, alltså. Oh shit, vad fan tar jag vägen? Ja, vi börsar ner. What? Du tog munken! LOL, nice dude! Va? Fick jag det? Ja, din fire elemental ponan. Ja. LOL, nice, nice game, alltså. Den var rätt smäckra, faktiskt. Ja. Den var inte så jävla beast. Så jag har tagit på R-druiden. Bara kör, alltså. Poppa typ massiva grejer och... Scattershot! Nu kör hårt på hantan, alltså. Vi säger klonen, men jag skiter den, alltså. Ah, shit, vad händer nu? Så jag häxa. Bara kör hantan, alltså. Gut, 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 alltså. Riktigt nice. Bra. Bra med dips.